Jetzt! Autsch! Walla, skynda då nu! Ey, vad gör ni här? Pio! Walla, du ska där kylpa dig, jag ska där dig. Walla, äta med er! Den roliga bananen. Hej allihopa, jag är en banan. Jag är så cool. Jag kan göra våld, jag är cool. Åh, jag ska äta upp dig. Mitt namn är Osman. Ja! Nej, vad gör du? Jag har aldrig sett något liknande. Ni kan inte äta bananen. Jo, voilà. Jag är så sugen på boj. Oj, vad mycket klockan. Ända upp. Mystiska skolan. Bli inte sena till lektionen idag. Nej, det kommer vi inte bli. Vad var det där? Det är skolan. Där är Granny. Nu gäller det. Vår lär. Bananen i Gucci shop del 3. Och nu ska jag gå in till Gucci shop. Oh, vilka snygga skor. Ey walla, vad beträngs då? Jag vill, jag är bäst. Nu kommer hur mycket kostar kläderna? 8 miljoner. Jag kommer sno dem, hej då. Hej allihopa, ni ser glada ut. Tanten versus åsnan del 2. Hallå, nu ska jag laga mat. Kom nu din lilla åsna, jag ska laga dig. Du bajsar på mig. Jag äter dig nu, jag vill det. Jag är lite banan. Ja, hej banan. The boxing fight. Yay! John Cena! Jag gillar ju voltar. Hej, jag heter Apan. Jag gillar också ju voltar. Nu ska jag äta upp dig, katten. Nej. Bort från min tomt! Vad är det som händer?